1220 ska läsa den också utan miniräknare. Oj, den vill inte ha grön, så vi fortsätter med röd. 8 subtraherar med negativ 2, de är lika, så blir det addition istället, så har vi 10. B, nej, inte negativ. 1 subtraherar med negativ 1, de är lika igen, så har vi 1 adderar med 1 istället, så blir det 2. C, negativ 7 subtraherar med negativ 9, så har vi negativ 7 adderar med 9 istället, och det är 2. Och D, så har vi negativ 9 subtraherar med negativ 5, så har vi negativ 9 adderar med 5 istället. Så har vi negativ 4.